Nu är det dags. Presskonferens med tränarna. Bästa, Dragan Milosevic och Mats Green. Svestan, en analys av din match från bänken idag när det gäller ditt eget lag. Jag vill börja med att gratulera till rättvis seger. Jag tycker att Jönköping Södra på de flesta fotbollsmoment vinner mot oss rakt igenom. De är tuffare, de är aggressivare, de har mera mod, mera vilja, mera manlighet om man säger så. Och vinner helt rättvist. Inga konstigheter. Om det är någon gång under matchen där vi känner att vi är någonstans på väg och, eller på G och får lite kontroll, då åker vi på baklänges mål. Både 1 och 2-0 kommer efter perioder där vi är lite grann på gång. Och känns som att vi får kontroll på matchen. Eller på händelserna i alla fall. Men då slappnar vi av i backlinjen och låter dem promenera in 1-0 framförallt. Det finns 4 moment innan där vi kan rensa bollen, men vi lyckas inte göra det. Vi är inte ens i närheten in i det sista tills de gör 1-0. Samma sak med 2-0. Sen det känns med allt hackiga som det händer oss med skador och grejer. Liksom, det känns som att då de rör hem det vid 2-0. Och sen blir det liksom en promenad in i det sista. Om det blir 3-0 eller 3-1, nu blev det 3-0 och 4-0. Så att... De är tuffare, de vill mera, de vågar mera, de har mera mod och kraft och vinner på det. Helt rättvist. Jaha, det är den där frågan till Milosevic. Mats Green, äntligen 3 poäng hemma och dessutom 4 mål, inte nog med det, mot Brage också. Känns väl kanske lite extra skönt, vad jag förstår. Ja, det är ju självklart för mig som kommer där uppifrån alltid skönt. Förra året tog vi inte en poäng mot Brage, så det är självklart skönt. Jag tyckte man såg i början att det var 2 lag som har gått lite trögt på slutet. Det var lite nervöst. Vi vågade väl inte riktigt ta tag och spela igång bollen heller som vi brukar och som vi gärna vill. Så som läget är just nu så kändes det att vi verkligen låg rätt i positionerna. Vi jobbade oss in i matchen, vi fick de viktiga målen också. 1-0 före halvlek och sen 2-0 kom i en period också som det kändes att när det kom så gick luften faktiskt ur Brage lite grann också. Och sen kunde det till slut nästan ha blivit mer ändå. Vi utnyttjade de sista chanserna lite dåligt kanske. Men, självklart är jag otroligt nöjd efter att vi har haft en lite tung period och vi inte har kunnat gjort mål. Idag lossnade det. Jag hoppas inte vi tog alla en match. Nej, det var riktigt viktigt också att några av spelarna fick göra några mål. Tommy också, att Alexej också fick göra ett mål. Och så att de får lite självförtroende. Även om vi tränar och tränar på avsluten och en och det andra så är det något helt annat att få göra målen på matchen i alla fall. Och det kändes otroligt viktigt. Helgesson gör ju en psykologisk räddning vid 1-0. Mm. Den var också viktig, självklart. Man såg det inte så bra, men man såg att bollen var på väg mot bortre hörnet där också. En självklart viktig räddning, plus att de hade en hyfsat bra chans när det stod fortfarande 1-0 i andra halvlek också, som vi kommer emellan med ett ben på. Det är ju som det har varit så många matcher förut, är det små marginaler som avgör och nu gjorde inte Brage mål på de få chanserna som de hade, utan vi kunde utnyttja och göra de målen som jag tycker var välförtjänta. Frågor till Mats? Just Tommy framförallt har haft det trögt då, vad tror du betyder för honom att få göra 2 mål? Nej, men det är ju... Som det är för alla offensiva spelare har det varit trögt ett tag om man inte har fått gjort de mål och poäng som man kanske förväntar sig, inte bara förväntar sig själv utan alla andra också, så är det ju otroligt skönt för spelaren, men det är ju otroligt bra för oss också att få igång dem med målskyttet och assist och allting då som ger självförtroende, och det är ju det som har saknats lite grann förut, så nu
Nu hoppas jag att det lossnar lite grann, men det här var bara ett steg på vägen nu. Nu får vi se till i de sista två matcherna att vi tar våra poäng där också och kommer bort lite från den nedre regionen.